jävla vart hektisk. 7-3 dagen, massa proskritik i versen har hunnit bli elektrisk. Men okej, nu stod jag här och är Sveriges bästa i pop med ett visst folk. Vi call Weird Wolf och orkar liksom då. De smolken i bägaren, denna dägare till färdigheten. Det här är belägrat men vägrar att komma i närheten. Det hägrar din topp, de finns i din bandspelare. Och du har tagit deras namn i din mun likt en tandpetare. Ni faller som ni letar djupare än någonsin. DBS framför ögonen på er, jag rullar på med DBS. Så din CD är bäst, hur kommer det säkert av? 500 exemplar, det är 460 kvar. Och resten är det släkten som har. Och tro nu inte att det är någon slags missförstått geni. Du är visserligen missförstått, men det är bara för att du sluddrar så. Det här är för alla som tycker det är riktigt kul att rappa. Vi exploderar era ansikten som fekalt julklappar. Du tror du tittar på oss, det är dig vi tittar på. Du vet dig vad vi hittar på, nej vi skiftar så. Du tror du tittar på oss, det är dig vi tittar på. Du vet dig vad vi hittar på, nej vi skiftar så. Det här stannar mellan dig och mig och tusen andra öron som förr eller senare får reda på det eftersom det rör dem. Jag gömmer mig bakom luft i brist på andra lösningar. Jag lever inte hiphop, hiphop lever liksom mig. Så det är så, två egos som håller i pipan. Det är vi som är domare här. Det som vanligtvis kallas för djup tycker jag dock bara är knädjup. Så jag bor med vadarstövlar, undrar vart jag ska börja. Ingen av mina texter har någon start utan det är bara en konkret massa. Okej, på vilken nivå hade du tänkt att lägga dig på? Så ligger jag på skiktet ovan och bara håller i min existens. Det känns som om, ja, jag vet inte vad jag ska jämföra med. Hallå gud, hör det som vanligt, numret har ingen abonnent. Vardagliga dagar var dag, men vem fan om ska bry sig? Tidig läkare alla så, men vem läker tiden när den själv är skadad? Det är inte mitt fel om jag inte är som du hade förväntat dig. En skala på Pierre som konstant försöker att dränka sig. Hoppet är det sista som överger en man. Själv känner jag så att jag har ett par ben och hoppar med, men inget stöta från på, jag läcker. Är det någon som kan täppa till spricka? Har inte betalat min respekt till livet. Det här är dess handlangar för knäcka mina fingrar. När detta skingras, jag har nog inte kvar. Livet passerar revy framför mina ögon fast jag blundar. Alla är skyldiga, sätt dig tillbaka och invänta domen. Verkligheten är bara ett sandkorn om inte enorma sandslott. Anfått kommer jag till redaktionen med utkast om imorgon. Står det gårdagens dilemma för jag blev utkastad av morgondagen. Det är ett par av alla mina tankar.